duktig. Bra. Duktig kille. Bra. Vad duktig. Bra, vad du kan. Vad du är fin. Bra. Duktig kille. Va? Är du fin? Är du det? Du kan det. Ja. Bra. Där ja. Vad du kan. Och så kom. Bra. Kom. Ja, du vet inte hur du ska göra med den där riktigt. Bra, och sitt. Bra, vad du är duktig. Oj. Hopp här. Gör så här. Det är lättare för mig. Fort. Bra, tack. Bra. Bra. Oj, tråkigt. Haha. Oj. Oj då. Oj då. Ja, bra, duktig. Bra, ska vi köra då? Ja, bra. Okej. Bra. Aj, aj, aj.